Härmed har jag äran att presentera författaren och influencern Runar Sögaard. En stor applåd! Tack så mycket. Är det bra med er? Shit, vad varmt det är. Det är galet varmt. Ja, det är bra. Bok- och mediemässan, det är en otrolig... Eller har du någonting mer att säga? Ja, jag tänkte ju säga att du är den svenskaste norrmannen som jag känner. Och det kan vi hålla med om, eller hur? En applåd igen för Runar. Ja, jag var ju här förra året också och tack för all otrolig respons som jag har fått på mina plattformar och mina olika sociala medier. Det är en otroligt märklig tid vi lever i. Det är en väldigt spännande tid, men den är otroligt märklig. Vi lever i ett krig. Jag vet inte hur du förhåller dig till krig. Sverige har ju varit neutralt i 5000 år typ snart. Men i Norge så hade vi krig. Och jag har alltid varit fascinerad av krig, för att jag har alltid tyckt det har varit så spännande och intressant att studera krigshistoria. En bok som heter The Art of War, som är en av mina favoritböcker. Det är någonting som jag aldrig trodde faktiskt att jag skulle behöva relatera till eller att behöva hämta kunskap ifrån när det gäller att vara en vanlig medborgare och samhällsborgare i Skandinavien. Men det som är så sjukt är att vi lever i en tid då allting kastas upp och allting kastas upp och ned. Det som är sant, det har blivit lögn. Det som har varit samverkan har blivit polarisering. Det är hela tiden förändring. Det som har varit rätt har blivit fel. Sunt förnuftet, är liksom jakten på det sunda förnuftet, är i fullt gång. Människor verkar som att de totalt har tappat förmågan att tänka själva. Och det är det här som jag ser på så otroligt allvarligt och otroligt viktigt att vi tar ett gemensamt grepp och försöker uppmuntra varandra till att faktiskt tänka själva. Och det som är så sjukt i dagens samhälle också, det är att det som förr var självklarheter, det är inte längre självklart. Det är någonting som vi faktiskt måste börja kriga för. Yttrandefrihet, åsiktsfrihet, religionsfrihet, allt det här som varit självklara beståndsdelar i en demokrati, det är inte längre en självklarhet. Och därför så är det så otroligt intressant att se nu vad det är som händer runt omkring oss. Och därför är det viktigt också att du förstår den grundläggande insikten om att vi lever i krig. Det är ett informationskrig, det är ett åsiktskrig. Alltså, på så många områden så måste vi börja. Inte liksom fysiskt, lägg bössan hemma för Guds skull. Utan det är på det intellektuella, det sociala, på det mänskliga planet. Det är där utmaningen nu ligger, för att vi måste skydda och värna om yttrandefriheten, åsiktsfriheten, religionsfriheten och allt det här som är dyrbart och som våra förfäder kämpade, slogs och blödde för. Och det här är någonting som är så otroligt intressant, för att så fort man idag nu börjar och säga det som förr var självklarheter, så hör man ifrån olika håll, speciellt då mainstream media, liksom sänk tonläget. Och då bara säger jag, aldrig i världen! Aldrig i världen att jag sänker tonläget. För om du ska försöka väcka någon som sover i ett brinnande hus, så hjälper inte att stå ute liksom och stacka lite halvör för sig själv. Finns det några föräldrar här? Ja, det finns en hel del. Om du ser att ditt lilla barn är på väg ut i gatan, det kommer en bil, så ställer inte du dig och bara, ursäkta Tommy, det kommer en bil, kom. Utan när du ser att en olycka är i färd med att inträffa, då drabbas man av desperation. Inte utifrån hat, inte utifrån förakt, inte utav de där sakerna, utan den här rena kärleken och omsorgen om ens eget barn. Och det är därför som jag aldrig någonsin kommer att
tysta. Kommer aldrig att tystna. Jag har precis flyttat tillbaka till Sverige. Jag har bott i Norge i 3 år. Men jag har flyttat tillbaka till Sverige för jag bara kände att jag vill förändra. Och jag kommer aldrig att bli en svensk tiger. Aldrig i världen. Aldrig. Utan vi behöver inga fler katter i det här landet. Alltså, okej. Så pusselkatter hemma och myskatter, de är mysiga. Jag har slutat att skjuta dem. Men alltså, katter, liksom, de är mysiga, men de säger ingenting. Vad Sverige behöver, det är lejon. Som gör sina röster hörda, som har lite mod, som har lite ryggrad och som har lite hår på pungen. Så man faktiskt kan säga vad man tycker. Man kan höja rösten när det behövs. Man kan engagera människor där engagemang behövs och där det förväntas. Och det är det här som jag bara vill uppmuntra er till. Att sluta och vara en svensk tiger. Sluta och bete dig som en katt. Börja och släppa lejonet loss i dig. Och se till att det som är det sunda förnuftet och det människor behöver, det är ledare. Det är människor som går före, människor som kan ta några smällar, som har varit med i krig förut, som inte brakar ihop bara för att de råkar liksom sticka sig i fingret, utan som faktiskt bara fullständigt struntar i motstånd. Motstånd är fantastiskt, det är bästa jag vet. Varför? För motståndet är det som gör att det flygplan lyfter. Motvinder är det som gör att du kan lyfta och du kan ta dig in i nästa dimension och se till att börja inta den plats, inta den funktion, den uppgift som du faktiskt har och som du behöver ta tag i, så att människor kan se upp till dig, följa efter dig, du kan ta smällarna åt dem och sen så kan vi förändra det landet som även jag bor i nu. För Sverige behöver förändras. Men för att vi ska kunna förändra så är det en viktig sak, och jag ska avsluta med, för nu börjar bli nervös här som med tiden. Men det viktigaste, glöm inte här, om du sysslar med politik, om du sysslar med föreningsliv, om du sysslar med någonting som har med människor att göra, så är det viktigaste ingrediensen i ditt liv, det är att du älskar människor. Du vill människor väl, du vill människor gott, du låter din empati och ditt engagemang få uppfattas att det är det där som driver dig. Det är inte förakt, det är inte hat, det är inte liksom att du är förbannad. Se till att älska människor, så kommer du att förändra det här landet. Städer, orter, platser, byar, så att vi kan få ett nytt Sverige. För det behövs verkligen. En stor applåd för Runar! Passa på nu att gå ut och köpa böcker av den här modiga mannen och se även på talet från den alternativa bokmässan från förra året som handlade väldigt, väldigt mycket om mod. Så tack igen, Runar. Fantastiskt. Och nu löser vi av. Jag har 3 böcker där borta. Den ena heter Vad i helvete vill du ha? Och den andra heter Om allt går åt helvete så följ inte efter. Och den tredje heter att Gud gav oss 10 bud, jag har brutit 9 av dem. Och den kommer också bli en spelfilm nästa år med några av Sveriges främsta skådespelare. Så besök mig vid bokbordet. Yes, en eloge.